It's okay. Handicap of your heart free, but they can't start. And me out of the door, blah blah blah, can be do for that to your feet for you in free okay. Meet a little cool street so you can see the colors and socks and how to play the on it. I mean, the theme in music can't have been the Lisa. That I could put in one of our songs. So, goody, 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 goody. Just tell me the start works. A little bit closer in there. It's the same. Only sleep at night. Okay, brought it up. I just minimize there. She can put more. Varför kommer du störa mig på det här så mycket? Det gör ingenting, jag har en tillpickaxe så att... Nej, det är under en explosion, det där jag bodde först. They startled. Just Du make it up, make some head. Shh, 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 shh. Somna nu då, nu sover vi gott. Jag kan inte mer av den här sover. No, you don't. You're not my father. I am your partner. Dun dun. Raden. Dun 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 dun. Oh. Jag sitter. Jag får säga så att det är lite torch, så här. Okej, jag måste dra det. Slut. When did you get to the trap and not to see them again? Damn.
kraften fina hinder. Är så här med andra. Så bra. Perfekt. Jag vill leka i huvudet. Det är bra. Det måste vara lite för annars kommer inte att fungera. Vad är här för något? Vad säger som att ta cobblestone? Jag vill gärna ha så veta som en bror. Jag ser boom och boom och boom och boom. Jag ser det här på typ. Ja, vad är det? Bra. Varför jag gjorde så här? För att jag lärde sig tillbaka. Det var inte det. Så det var trädet ska bli så mycket. Och ni kanske har märkt att det inte kommit ut några videos på väldigt länge. Jag försöker ge så många videos jag bara kan. Alltså, vänta. Gå här. Jag spar minut på. Mm.